Vi är på väg in i det sista avsnittet av den här dokumentationen och Lars Lystedt höll på att berätta om musikerna i sitt nuvarande band där det finns 2 saxofonister. Ja, det är 2 altsaxofonister till och med. En som heter Rickard Sandström och en som heter Henrik Blomé. Och de spelar flöjt också, så vi kan spela skön bossamusik och även en sån här hård New York jazz som vi vill. Och sen är det trummor, vanliga trummor och percussion och bas och gitarr, sa jag. Ja. Du har nämnt Göran Turbom på gitarr. På bas har du en riktig trotjänare, va? Ja, han heter Sune Wiklund och han är en omistlig kompis och privatchaufför och en strålande solist, vad heter det? Solist, basist, ja. Och han har varit med mig i nästan alla orkestrar på sista 20 åren i alla fall. Sen har du för att vara jämfört med er lite mer mogna herrar, en yngre kraft också, just perkussionisten som dessutom är konstapel så att han håller i ordning på er. Ja, vi tyckte vi behövde någon ifall det skulle bli någon sån här upplopp på någon ungdomstillställning. Han heter Mikael Emsing och det roliga är att vi skickade ut lite papper på den här gruppen. Och så får vi telefon från någon arrangör uppe i Norrbotten. Hörru du, Lystedt, den här Emsing här, men vad fanken är perkussion? Ja, det är en massa små tropiska trummor så som man hamnar på i sådana här sambalåtar och så vidare. Ja, jag förstår. Ja, du är hit på du, säger han. Ja, det är ju det jag gör. Ja. Ni har ju faktiskt häpnadsväckande mycket spelningar nu. Ni spelar just bara för några dagar sedan på Kulturnatt här i Umeå och snart ska ni spela flera gånger i rad på en av de här båtarna, restaurangbåtarna som ligger här vid kajen i Umeå. Ja, det är ett nytt grepp. Han som äger båten ville ha lite jazz en gång i veckan, så det blir sån här onsdagsjazz på lite sent på kvällen mellan 8 och 10 på kvällen. Och där har vi fått 14 onsdagar. Jag kan tyvärr inte spela så många eftersom jag bor på Gotland på somrarna, men annars så var det väldigt trevligt att det finns ju andra band också att välja på Umeå, så att det är jazz varje onsdag också i Umeå, jazzstaden. Ja, det är häftigt får man väl säga. Alltså, du är ju trots allt 88 år, på det 89:e. Mm. Vad är det som driver dig att fortsätta spela? Ja, för det första jag spelar för att jag tycker jag kan spela. Det är 3 musiklärare i bandet och som har både notställ och noter. Jag har varken det ena eller andra och så jag memoriserar arrangemangen. Så spelar de utan till, så att det handlar med 30-40 låtar, men det är inte så svårt som folk tror. Eller så är det tvärtom. Men om man ändå får fråga en sån känslig fråga, hur märks åldern när man spelar, alltså speciellt när man spelar ett blåsinstrument som du gör? Ja, det är ju det att jag skulle tro att trumpeter är nog väldigt svårt att hålla någon standard när man är uppe i 80 och 90 till och med. För det är mycket mer krävande. Trombon är ett mjukare och instrument och ligger en hel oktav under själva klangbilden när det gäller trumpet. Så att trombon har jag nog
lättare att tänka mig att man kan spela upp i min ålder. Men det är väldigt få trumpetare som spelar trumpet i 90 års ålder. De är nästan osynliga. Ja. Hur mycket övar du? Ja, ibland går det 3 dagar jag inte prioriterar det, men sen kan jag sitta nästan en timme och spela långa skalor i olika tonarter och spelar vackra bossanova-låtar och sådär, och tränar upp min så kallade lip service-avdelning. Och man brukar säga att om man inte spelar varje dag så kanske inte märks på den så kallade embouchure eller spelförmågan. Men gör ett uppehåll på 3 dagar så då känner man direkt att det var inte alls bra. Och en vecka då är det katastrof nästan, för då får man börja om med mycket låga toner och spela heltoner och värma upp sig för att få tillbaka sin spelförmåga. Du spelar ju ibland rena solonummer. Jag har ju hört dig spela My Foolish Heart på väldigt gripande, får man säga. Visst spelar du den på någon av dina döttrars bröllop? Ja, jag såg det faktiskt. Men hörde du hela låten? Ja. Okej. Nej, men jag har gjort andra soloräder på med annan musik, exempelvis. Jag har spelat i olika kyrkor ett nummer som det är ett spanskt musik eller konsertstycke som heter Concerto de Aranjuez, som jag tycker mycket om, som jag brukar spela som solonummer. Det är skrivet av en herre som heter Rodriguez, och det handlar om musikaliska arvet i norra Spanien. Bland de har sina musikaliska gudar där som lever. Ja. Ja, det har varit både roligt och givande att genomföra den här dokumentationen som i all sin blygsamhet ändå hoppas vi har gett en bild av Lars Lystedt. Och det bästa man kan uppmana alla som ser det här, det är väl att ta chansen. Finns ni i närheten när Lasse ska spela nästa gång, så gå dit och lyssna på honom. Ja, tack. Välkomna. Tack ska du ha, Lasse, för att du ställde upp på det här. Okej, tack. All right. Det var uteslutande mitt nöje. Ja. Okej. All right. Ja, då sträcker vi på benen här en stund. Ta lite... Märks att jag har artros. Ja, vi får stretcha lite grann. Det blir ju bra. Ja. Ja, då kan vi vara naturliga. Det var bra. Det var det för stoppskotten. Ja, det var det.